Välkommen till ett samtal med UFO-kontaktpersonen Jeannie West i hennes kök sommaren 2000. Samtalet kommer att handla om vad utomjordingarna lärt henne under deras kontakter. Ett samtal som sträcker sig från universums skapelse till hur de använder gravitationen i sina skepp, reinkarnation och hur utomjordingarna kan ha flera kroppar och mycket, mycket mer. Vi kommer in i samtalet när vi pratar om hur gammalt universum är. Vad jag har förstått utav utomjordiska personers sätt att beskriva saker och ting, så är det tydligen äldre än vad vi har kommit fram till på jorden. Nu kommer jag inte ihåg någon specifik siffra precis vad jorden brukar säga, men vad jag har förstått så är det betydligt mycket större skillnader i tid. Och sen kan man säga så här att man talar ju om att det finns en rörelse i universum, en energirörelse som gör att allting är igång så att säga. Men det finns ju också en annan rörelse, det är ett expanderande som pågår nu så att säga som det. Och i expanderande så ska det ska fullbordas någonting i expanderandet. Alltså när allting rör sig utåt så ska det fullborda sig och bli, vad ska man säga, perfekt på något vis för att kunna dras inåt igen. Så att det är hela tiden expanderande och ihopdragande på något vis effekt. Och än har väl inte börjat att dra ihop sig, men då när det drar ihop sig då måste det allting vara i en balans som ska vara perfekt på något vis, för att annars så blir det fel. Och då går man upp i, när nästa expanderande är, går man upp i en annan kvalitet. Det är inte bara som så här vi pratar om att jorden till exempel ska gå upp i en annan dimension eller en annan kvalitet eller något sånt där, utan det här är mycket större när det gäller hela universumet liksom. Så det gäller på något annat vis. Och under tiden som det här expanderandet sker, då sker det också att man öppnar och det byggs upp andra universum, mindre universum i kanten på det stora så att säga. Och när det här drar ihop sig, då blir de små universumna tydligen kvar, vad jag har förstått. Så att det är bara det större universumet då som drar ihop sig så att säga. Så blir det någon slags Big Bang igen, men på ett annat sätt tydligen. För varje gång så blir det annorlunda på något vis. Man kan säga att jorden har ju hänt många saker. Jorden har ju en rätt så gammal historik så att säga i alla fall. Och man kan säga att jordens historia har varit många katastrofer inblandade i flera gånger. Dels har det varit en jättestor katastrof när en hel planet i vårt solsystem försvann, gick sönder. Ja, blev de här bitarna som är mellan Mars och Jupiter då asteroidbältet. Men då hade ju jorden från början 2 månader, egentligen kan man kanske på ett sätt säga 3 också, men 2 definitivt. Och det som gjorde att jorden hade bättre balans också. Nu har vi ju bara 1 månad och väldigt mycket påverkan av ebb och flod, och det fanns ju inte förr. Men man kan säga att människan som människa är ju en blandning utav utomjordiska väsen också. Man hade ju 10 raser som man tog hit så att säga från olika planeter. Om vi säger så här, om vi börjar med eskimoer, det är en variant. Den röda indianen, kineser, japaner, och vi har indier, vi har egyptier, vi har de mörka
som är väl med i Etiopien, Kenya eller vad det kan vara någonstans. Långa, väldigt långa, mörka. Vi har spanjorer, vi har greker och vi har nordbor. Om man säger den ljusare människan så att säga. Så det är en blandning utav de här, och sen har de ju sinsemellan blandat sig också naturligtvis. Och men man kan säga att där var det ju ett experiment lite grann att sätta ihop, att tillverka en ras så att säga. Men sen finns det ju en del som ändå har utvecklat sig vidare som var mera genuina jordbor. Och de hade ju en helt annan bakgrund energimässigt på olika sätt då också. Men om du tittar på DNA mellan de olika grupperna så är de väldigt lika. Det skiljer väldigt lite, säger de. Japaner och vissa åt det hållet har ju lite annorlunda struktur och uppbyggnad än vad vi har. Och jag skulle gissa själv, om jag får gissa, så skulle jag gissa på att de här våra indianer, svenska indianer, så samerna, är förmodligen den modell som är utifrån, för de har en annan struktur än vanliga har också, lite grann i sina uppbyggnader. Och likadant japaner och det hållet har lite annorlunda, men vi är väldigt lika, det är vi ju. Men, kan alla utomjordingar få barn med människor? Nej. Det måste väl till i alla fall att det går ju, ganska många kan få det, men inte alla. Då måste de ju uppbyggda på samma sätt. Ja, för att det är väldigt många som har helt andra lungor och helt andra hjärtan och helt andra organ överhuvudtaget, totalt annorlunda än oss. Och det går ju inte då naturligtvis. Men sen finns det ju sådana som har ganska liknande uppbyggnad och det går ju bra. Det människorna pratar om Gud. Ja. Finns Gud? Ja, det finns det. Är Gud inblandad i människans skapelse och jorden? Vem är han? Ja, man kan ju säga så här. Från början så handlar det om att man har en skaparkvalitet, en skaparfärg, en skaparenergi så att säga. Så på ett sätt kan man väl säga att det finns, och när den skaparen har skapat klart, när färgen har tagit slut, då blir en Gud så att säga över sin skapelse. Men på ett sätt så kan man nog inte säga bara att jaha, då säger vi att Gud var den som gjorde alltihopa och sen är vi nöjda med den förklaringen, för så enkelt är det inte. För att det fanns någonting mer, någonting större bakom. För att den som vi kallar Gud, i alla fall vad jag har förstått det, kan man säga att när den personen var i en skapelse redan från början som person, men gjorde naturligtvis allt möjligt för jorden, helt klart. Och gjorde, men det, jag vet inte, det är svårt att förklara. Jag tänkte bara på en grej som vi pratade om, det här med gravitation. Upphäva gravitation. Jag tänkte bara på en sak, och det var ju det när det finns ju olika farkost, men en av de modeller man gör med några av farkosterna, det är att man upphäver gravitationen vid jordytan för att så att säga lätta ifrån den, och sen drar man iväg med en mera motor så att säga, så man behöver en puff. Och sen när man kommer tillräckligt långt ut i sexpunktssystemet så man kommer närmare en planet, då lägger man på gravitation igen och då dras man ju mot den planeten. Så egentligen så använder man ju inte motorer på det viset mycket ombord. Det är ju väldigt lite deras uppgift egentligen gör. För att när man väl är i en sexpunktssystemtunnel, då är det ju liksom det att den drar en framåt med den lätta puff man gör för att komma ifrån ytan så att säga.
Väldigt olika hurdana byggnader och hurdana hus och hurdant de bor. Nu är det väldigt många sådana här, jag har ju ritat av och pratat mycket om sådana här svampformade hus då. Men jag menar, det finns ju hur många modeller som helst. Har du några teckningar och bilder nu då som... På hus? Ja, eller... Ja, lite grann har jag väl. Men jag har ju inte tagit fram och visat upp så mycket teckningar egentligen som jag har. Jag har ju väldigt, väldigt mycket teckningar som jag har gjort genom åren. Men man kan väl säga så här att i regel bor man väl väldigt mycket större och väldigt mycket luftigare än vad vi gör och väldigt mycket mindre saker framför allt. De har ju inte alls så här mycket med prydnadsföremål och grejer på det viset som vi har. Det är ju väldigt, egentligen om man säger det, är väldigt tomt på sitt sätt i husen. Möbler finns det ju naturligtvis, men det är ändå väldigt tomt. Ljust, luftigt, lätt känsla kan man säga. Ofta väldigt stora fönster. Mycket utrymmen för att kunna röra på sig och vara inomhus där det är luftigt liksom. Väldigt annorlunda. Inte alls så här fyrkantigt. Ja, det finns ju sådana planeter också, men det är inte så här fyrkantigt med fyrkantiga rum och fyrkantiga fönster och fyrkantiga bord och fyrkantiga allting, utan det är mer rundat på ett annat sätt, mer mjuka former på ett annat sätt tycker jag. Ofta bor man väl gärna i större familjer i samma hus. Det förekommer ganska ofta, men det finns naturligtvis de som bor själva också. Men kan man andas atmosfären? Ja, det finns ju planeter som man absolut inte bör vistas på. För att det går inte att andas helt enkelt alls. Va? Men det finns ju väldigt många ställen som går väldigt bra. Men jag har ju problemet med att det blir vissa ämnen som lagras i blodet och i cellerna. Så jag får ju gå igenom vissa reningsprocesser vissa gånger för att få ut det. Men det blir ju, man äter ju frukter från andra planeter och man äter ju och dricker och andas in en massa konstiga ämnen som inte finns här. Och då blir det också reaktionen där att det blir konstigt i kroppen. Det blir ju det. Och i en del ställen då så föder man det första barn man föder är mamma eller pappa. Eller mormor eller morfar beroende på hur länge man väntar. Men då vet, en del gånger så i vissa familjer vet ju de om. Alltså när barnet föds och är litet då, redan från väldigt liten när de börjar prata så vet de om att de är mamma och pappa till de andra så att säga. Och det blir en väldigt konstig situation tycker jag. Rent, vad ska jag säga, jordiskt sett när det kommer en liten barn framspringande och kastar sig runt halsen liksom och då barnen själva som kanske är vuxna då liksom böjer sig ner och säger ja, vad roligt att se att du har fina kläder på dig mamma liksom, det är en konstig situation men det blir så i och med att man inkarnerar om i olika takt då så kan ju föräldrarna alltså vara väldigt små plötsligt. Om du inte reser fysiskt, för du har beskrivit att du reser... Man kan även resa andligt. Ja. På annat sätt. Och då kan man ju vistas var som helst. Att du har en hel pack olika kroppar. Och alltså ja, det. Kan du beskriva hur egentligen det här hänger ihop? Ja, egentligen har man väl inte en hel packe, men det är ju så att det finns olika världar, olika dimensionskvaliteter eller olika mycket fysisk eller icke-fysisk kvalitet också. Och man kan säga att människan som människa eller vem den är egentligen består av 7 aspekter. Men vi är aldrig medvetna om alla 7 aspekterna utan oftast är vi medvetna om att vi heter någonting speciellt och är en person på jorden naturligtvis. Sen kan man säga då att jag kan färdas utanför kroppen med min själ. Om jag tar ut den här själen härifrån så kan jag färdas och gå in i en annan kropp som också är min, som då är tom i vanliga fall så att säga. Så om jag så att säga sover på natten här på jorden så kan jag vara
vaken någon annanstans i en annan kropp, och när jag är vaken här så sover jag där. Och det är inte så konstigt kanske att förstå på sitt sätt, men sen är det då sådana kroppar där man, även om jag sitter här nu, så är jag aktiv till viss del i andra kroppar också, för de är mer avancerade än så. Man behöver inte ha sin fulla kapacitet, men det är mycket på grund utav, vi har i regel en själ. Det är ju självklart, va? Och vi har kropp, vi har själ och vi har ande. Och anden är Guds gnistan eller gnistan inom oss på sitt sätt. Gnistan av någonting heligt, någonting väldigt fint. Och då kan man säga att gnistan av oss kan delas i olika procent. Men om vi skulle ta andegnistan från mig och sätta den någon annanstans, då dör ju jag här. Då är inte den gnistan kvar här som håller mig vid liv. Men själen kan ju ta med mig helt och hållet. Men då tar jag inte med hela anden. För tar jag ur anden så att säga, då dör jag ju. Och om vi säger så här, om jag går ur kroppen nu med min själ till ett annat ställe, då är den här kroppen tom på själ. Och då blir auran som anden aura färgmässigt är. Och när jag går tillbaka med själen i kroppen, då blir det alltså på det viset att då blir auran som jag är, som man vanliga fall ser mig, med de färgerna jag har. Men det är alltså olika med det att i den här själsliga auran som jag vanliga fall har, så gömmer sig andekvaliteten, aurakvaliteten i färgerna. Men om jag tar ur själen så syns andens aura mer, och det är väldigt spännande faktiskt. Speciellt om man ser folk då som går ur kroppen med själen så att säga. Om man får se den färgerna, de är väldigt, väldigt vackra. Men om vi säger så här, om man då går in i, då kan man säga att anden kan alltså delvis i vissa procent vara på fler, kan dela sig lite försiktigt vara på flera ställen samtidigt. På så vis kan man alltså ha till exempel en änglakvalitet av sig själv som just nu är aktiv. Även om jag sitter här och pratar med er så är den liksom aktiv ändå. Någon annanstans. Du har till och med skrivit om att du har en dubblett. Ja. Vad är det då? Det är ju den dubbletten, jag har flera dubbletter, jag har inte bara en, jag har ganska många. Det har jag för att kunna göra vissa jobb på jorden där jag behöver vara i kvalitet. Om vi säger så här, om jag, det är som att sträcka ut en arm, att kunna sträcka ut den hur långt som helst. För om jag sitter här nu i Sverige så har jag en dubblett i Aten och en i Harare till exempel i Afrika. Och de två dubbletterna är precis exakt som jag själv. De är precis likadana som mig. De är uppbyggda av precis samma kvalitet som jag är. Men det är en helt annan själ i. Det är en person som jobbar, som har det som yrke att vara stjärn i 2, stjärn i 3 och stjärn i 4 och så vidare. Och då kan man säga att genom att jag känner min kropp och min vibration som person så pass bra som man alltid känner sig själv så att säga. Så genom att ha sådana dubbletter som är uppbyggda på precis samma sätt så är det som att kunna sträcka ut handen, armen mycket längre. Man kan på det viset koppla ihop sig med de andra och göra arbeten som på en linje kan man säga. De personerna blir uppgraderade var 4:e minut med mindre information och var 4:e timme med större, viktigare saker i regel. Det kan vara lite olika, det kan vara tätare och längre ifrån också. Men man kan säga att de här andra aspekterna av en själv längre ut i andra världar som änglakvaliteter och så vidare. Där är det ju mer på ett annat sätt, för de kan hitta på hyss, och när jag går och lägger mig och färdas ur kroppen med själen så kan de ha gjort någonting väldigt radikalt som jag inte kanske direkt håller med om.
Och det ställer till problem. För ibland kan man tycka inte direkt om vad man gör där ute. På det viset alltså att man gör ingenting dåligt eller någonting negativt. Det är inte det, utan man kanske fattar beslut som man här på jorden säger nej, absolut inte. Och det kan vara samma sak om vi säger så här att om jag vill framföra någonting som är viktigt för mig. Och jag här är jättesur på jorden. Så jag är så sur så jag hoppar upp och ner och vet inte var jag ska ta vägen. Över någonting. Och så vill jag försöka förändra det i den andra världen. Till exempel där jag är som utomjording. Och så färdas jag med själen dit och går in i den kroppen. Och då så tycker jag plötsligt med mitt högre, större, vidare medvetande att det var en skitsak som jag var förbaskad på jorden över. Så jag fattar ett beslut som är emot det som jag ville på jorden. Och därför kan man ju ibland bli sur på sig själv där uppe när man har fattat någon beslut som egentligen inte riktigt man tycker om. Va? Jag tror nog att vi aldrig kan förstå som utomjordingar när vi är i den kvaliteten, så kan vi aldrig förstå hur det är att vara människa på jorden, och det är trist. Och inte som ängel heller, änglakvalitet heller, så kan vi inte helt förstå, utan vi måste nog vara i den här kroppen. Och det är därför det är viktigt att ha med sig den här jordiska kroppen ibland när det ska fattas beslut. Så kan det vara väldigt viktigt att man verkligen far med den här fysiska kroppen till platsen och fattar besluten. Så man har det här medvetandet med sig och säger nej till exempel till saker som kanske inte är så bra. För det är mycket beslut som behöver fattas om vad som ska göras och hur som ska göras och hur man kan hjälpa på bästa sätt. Människan till exempel och djuren och naturen här. Och då kan man nog bara förstå det ur den egna perspektivet härifrån. Hur upplever du då när du byter? För att du kan väl inte vara du då där? Jo, om vi säger så här att om vi har medvetandet och all den kunskap jag har samlat på under alla år och allting man har lärt sig och alla erfarenheter och allting man har här, och den individuella isma och den personlighet och den sak man har här, det finns ju i det högre biten så att säga, det högre jaget av sig själv, så finns ju den delen så att säga. Det vill säga att jag har då kanske som i storlek som en liten sockerbit i ett stort rum, så finns även min personlighet i det här högre, större jaget. Och när jag är utomjording i den kroppen som utomjording, så har jag även ett högre jag där. Och i så fall är det änglakvalitet-jaget. Och det högre jaget av änglakvalitet-jaget, när jag är i den kvaliteten, så har jag ett högre jag där. Som är en högre modell än en ängel, eller vad man nu kan säga. Så att det är alltid så att man har ett högre jag. Om man då säger att man tar alla 7 aspekterna av sig själv och slår ihop det till en enhet, då har man vad det allra högsta jaget är. Vad den allra största delen av vad en individ egentligen är. Betraktar de människan som en hund då i förhållande till andra människor? Nej. Man kan aldrig betrakta på det viset, för var och en har ju sin unika kvalitet och sin unika specialist på någonting speciellt så att säga. Men hur ska du komma överens? Nu har du har någonting här på jorden som bekymrar dig. Ja. Och så tycker de andra jagen där uppe, vad tusan, det är väl ingenting att bry sig om. Det är ju löjligt vad du håller på med här. Mm. Hur ska du komma överens då? Ska du förhandla med dig själv då? Det kan man behöva göra ibland. Men det är inte så lätt att göra det. För att antingen är man där i den här kroppen eller också är man där i sin egen kropp. Men man får helt enkelt, ibland så skriver man väl brev till sig själv så att säga. Skriv brev till dig själv och skickar och så läser och skickar tillbaka. Ungefär. Man kan faktiskt göra det. Varför minns du ingenting då? Jo, men det gör jag ju. Men samtidigt är det ju det att om man är i den kroppen så har man ett annat logiskt tänkande än man har kanske i det här. Men annars får man får ju göra så att man får göra sin
Oftast handlar det ju inte om personliga saker utan mer om jobbet man ska göra för jorden eller jobbet man ska göra i något större syfte. Det är då man kanske är sur på vissa saker. Och då gäller det att gå dit i den här formen, om det är härifrån man är sur, eller gå dit i den formen som man är som utomjording, om det är där man är sur på någonting så att säga. Men oftast så är det ju inte så mycket man behöver vara så sur över, men det händer ju såna här saker. Men det är ganska intressant att det finns ju alltid konstiga saker som kan hända. Även där uppe. Här måste vi lämna Jeanne vid köksbordet, då videobandet tog slut.